1183 i matte 3b, 3b c vux och 1171 i matte 3c. Ska vi se. Ekvationen står där. Vi skriver bara ekvationen. X upphöjt till 2. Multiplicerar med 4x. Och därmed 5a i parentes. Är lika med 0. Har en lösning 2. Alltså x är lika med 2. Då ska vi lösa a. Så vi delar båda led med den här. Med x upp till 2. Så får vi ja, det är fel. Det är fel att göra så. Jag vill inte göra så. Det är fel att göra så. Jag vill inte lära er någonting som är fel. X upp till 2. Jag sätter bort bara den här då. Så. Den här. Vad kan jag göra är att jag kan göra så här. Jag kan sätta isär faktor så den här är 0. Men den andra, 4x adderar med 5a är lika med 0 också. Så 4 gånger 2 adderar med 5a är lika med 0. Så det här är med 8. Så 5a är lika med negativ 8. Så har vi dividerar med 5, dividerar med 5. Så vi a är lika med negativ 1,6 är det. Eller skriver ni på bruttal, så negativ 8 femtedelar. Den här, det passar inte egentligen x är 2 där. En av dem, om man löser den här då, en av dem är, om a är negativ 8 femtedelar, så har vi x som är en av rötterna, och vi har 0 som en av de rötterna då. Det förklarar inte det. Jag vet inte faktiskt om man kan göra på det sättet som jag har sagt, jag har gjort innan. Det vet inte jag. Om det går. Svaret blir inte fel. Men jag tror inte att det är matematiskt sett. Det känns inte bra i alla fall. Den här. Sorry, 4x plus 5a är lika med 0. Därför att x upphöjt till 2 är en faktor. Den skulle inte försvinna. Och det här är inte konstant. Ni får samma svar, men jag skulle godkänna mer den här lösningen. Den här med röda, inte med den blå. Det var det.